mycket mer aktiv och verkligen försöka komma från hög till låg. Jag tittar drycker till den tiden och det är defensivt. Och vill man lova så ska mycket skott in och vill man falla ska det täppas ut. Det blir om... Nu åker jag nästan bara rakt ner. Lacen är ganska långt, det gäller att komma mycket fram och tillbaka. Kanske ha lite här bakifrån, nu kommer lite tryck här också. Kommer han fram och tillbaka igen. Åh, nu fick han några goda. Det går bra, säger han.